kanske behöver kommentera varje våra väg, Lennart. Nu flickor, nu blev du person. Ja. Nu är vi på parkeringen i hamnen och ska snart åka ut med en båt. Vi ska gå vägen över Josik först och kolla. Jag har inte bytt kön. Det har ni inte gjort. Men det ska vara Men med mitt dålig svenska, det är inte så bra kanske. Ja, försöka. Men nu tar vi... Ja. Men hur ska vi ta oss dit? Till båten. Ja. Vi får börja promenera. På 16, 8, 15. Man är där 4 timmar. Det är 4 timmar. 4 timmar på vilket. Gör du alltid med kamera? Inte Helene, du jobbar du hela tiden. Kanske jag ska filma hela dig? Hela tiden. Ja. Ja, jag ser det. Thank you.
men det är ju, det hänger ju upp. Det har ju sen då vinschar och last. Thank you.
Det blir säkert igen.